Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Jag står här i den stora tågknutpunkten Nässjö och har spannat in ett västtågen Regina A52, eller vad den heter, jag vet inte. Men jag kommer bara säga västtågen. Så jag tänkte göra en liten rundtur. Jag kallar det här för mini SJ 3000. Eller det är väldigt mycket som 3000 men inte SJs. Så vi kör en tur. Här är man säger att det är samarbete med SJ. Vi har en fin skylt där. Där visar att det går till Göteborg. Vi har också en fin ramp som hjälper till för folk med rullstolar. Jag vet inte riktigt hur det hjälper. Eftersom det är en trappa upp här. Här har vi också en biljettmaskin. Och de har olika, här har de till exempel en toalett och knappar här för konduktören. Tydlig dörrsignal men inga lampor när dörrarna stängs, förutom på dörrknappen. Vi har tydliga skyltar där. Så har vi ett nytt säte med sköna huvudstöd. Skylt här som visar destinationerna. Lite plattorna till tyst vagn. Lampor här uppe. Jättebra. Bra. Bagageutrymme för de som behöver det. Vi har också tre platser här. Och här har vi två platser. De har också soptunnor. Men lite begränsat med fönster för att det är så nära dörrarna. Och då var toaletten är en väldigt basic toalett, så jag ska kommentera på det. Här har vi då rullstols, eller lite mer cykel- och bandvagnsavdelningen. Här kan man sätta ner för att sätta sig på ett säte. Här har vi också de smidiga dörrarna som hjälper en att ta en igenom. Tåget. Fortsätter här för stora, breda platser. Fortsätter. Det är ett långt tåg där. Går mellan Nässjö och Göteborg via Skövde. Här har vi då lite biljettinformation. Sotterna. Och tåginformation. Det finns sopptunnan inför. Installerade och insatta på varje säte. Och här visar de att man ska hålla avstånd. Här kommer det till ett ställe som är lite mer intressant. Vi har en rullstolstoalett precis här. Och här har vi då rullstolsavdelningen. Det här blir lite intressant. Här har vi då säten för ledsagare, för rullstol och också en knapp här för eventuell igen. Här har vi då också en hiss. Jag tror inte att den funkar just nu, men nej. Så här har vi också en fin hiss som funkar för dem som behöver. Sen har vi fortfarande mycket säten och utrymme för ditt bagage. Ja, det var den här videon. Tack så mycket för att ni tittade och prenumerera gärna om ni gillar vad jag gör. Det var allt. Hej då.